God morgon! Kissa. Jag är ute med Hector i vanlig ordning. Jag tar alltid faktiskt morgonpromenaden. Det är vår deal, jag och min pojkvän, att jag alltid tar morgonpromenaden. Sen ska jag hem och redigera vloggen när jag kommer hem. Och sen ska vi gå och renovera på jobbet igen. Så det är väl egentligen det som står på planerna just nu. Kan du kissa någon gång? Hector, vad tycker du om vädret? Visst är det fint? Ja pappa, det är jättefint väder. Jag älskar när det är sol. Kan inte vi åka och bada någon gång? Så kan dina tittare hänga med. Alltså Hector, du kan inte ens simma. Pappa, jag kan simma. Vi har aldrig simmat med dig. Pappa, jag kan simma, tro mig. Okej, då åker vi och badar någon gång då. Kul! Men kan du kissa på en gång? Istället för att redigera hemma så ska vi gå till Espresso House. Det var min pojkvän som kom på den briljanta idén. Han hade inget kaffe hemma, så då sa han att han måste ha kaffe. Och då kan vi gå till Espresso House, kan du redigera samtidigt som jag dricker kaffe. Ska jag äta frukost också, för jag inte äta frukosten. De hade inte min favoritmacka focaccia, så jag fick ta en ny. Det här är en varmrostad bagel med lufttorkad skinka och mozzarella. Det låter gott, så jag hoppas att det är gott. Mackan var verkligen så här förvånansvärt god. Ni vet, man brukar ta samma sak varje gång och så måste man ändra det. Det kan bli så lätt att man blir missnöjd, men jag blev skitnöjd faktiskt. Och nu är vi på väg till, vad heter det? Fiskbilen. Fiskbilen, vi ska köpa lite lax, för jag och min pojkvän är så beroende av lax typ. Så vi ska handla lite lax och vi har det hemma till senare. Ett halvkilo lax, ingen ändbit och inga blåmärken. När vi var på fiskbilen så köpte vi lite strömming till Hector också, så vi ska ge det till honom nu. Ja, pass. Nu är vi på väg till jobbet. Vi ska renovera det sista, sen så är vi faktiskt klara där. Och jag kan inte filma så mycket i den butiken, för det är liksom kunder där nästan hela tiden. Men någon dag när jag jobbar, alltså i butiken där och inte renoverar, så kan vi ju, då kan jag filma mer och visa när jag liksom jobbar där hela dagen. Och kan hålla koll på kunderna, så förstår ni. För nu är det ju en annan person som jobbar i butiken, och vi, alltså jag och min pojkvän jobbar på renoveringen, så det är därför jag inte kan filma. Vi gjorde inte så himla mycket på jobbet, utan vi är hemma igen. Vi satte bara upp några lister och städade lite, sen var vi klara, så det tog bara typ 2 timmar. Så vi är hemma igen för att laga lite mat. Vi ska göra laxen som vi köpte och sallad. Alltså den här salladen, den är så himla god. Det är fetaost, avokado, rucola, babyspinat, tomat och gurka. Och sen är det lite sån här olivolja med citronsmak. Alltså så himla god. Den här gör salladen 20 gånger bättre. Jag måste bara fråga, tycker ni om när jag gör så här lite inslag typ med systemkameran som jag gjorde nyss när vi åt mat? Eller föredrar ni att jag bara kör, skippar det? Jag tycker själv det är skitkul att filma det, jag tycker det är skitkul att redigera det. Så om det uppskattas fortsätter jag mer än gärna. Men nu hörni, nu ska jag ta och klippa mig, för det här, ja ni ser ju. Alltså shit, jag måste gå till en salong. Jag har aldrig färgat mitt hår på salong, utan jag färgar alltid hemma. Men grejen är, när jag färgar hemma så kan inte jag ha, alltså då måste jag färga ända ner till hårbotten. Men jag vill gärna ha lite utväxt. Alltså nu är det obviously alldeles för mycket. Det är för fan mer än hälften som är utväxt liksom. Så jag måste ta mig till en salong, men jag vågar inte. Jag är så rädd. Men som sagt, nu ska jag i alla fall bara korta ner sidorna och inget mer än så faktiskt. Jag tror inte jag har klippt mig på. Jag tror inte jag har klippt mig på. Jag tror inte jag har klippt mig på salong på 3 år faktiskt.
så. Nu ska jag bara duscha av med det här. Jag har precis spelat in 2 stycken musiclist. De blev väl helt ok, alltså. Jag är så jävla kräsen. Men till slut så bara lade jag ut dem ändå och sket samma liksom, alltså. Man kan inte vara perfektionist i allting liksom. Följ inte ni mig på musiclist så vill jag be er göra det. Jag heter Eskil Gran. Kommer på Tubecon i Linköping och Helsingborg. Ja, alltså det skulle bli så jävla roligt. Jag älskade Tubecon i våras. Det var sjukt kul att träffa er. Det var mitt första Tubecon i våras. Och wow, jag är så exalterad. Så Helsingborg och Linköping. Be prepared because this boy, he is coming. Nej, men biljetter finns att köpa på tubecon.se. Och jag vill så gärna träffa er. Det har varit så sjukt kul. Min pojkvän är så här sjukt hurtig idag, så han går ut och springer. Medan jag tar mitt feta arsle raka vägen till Coop och köper mig en Ben & Jerry. Ah, goals. Men faktum är att jag köper Ben & Jerry till honom också, så att det är inte bara jag som ska feta mig. Trots att han har liksom sprungit, så han har väl förtjänat den. Men skitsamma. Ibland, varje dag, så får man unna sig. Ska vi se, Christian skulle ha kaffe också. Vilken var det? Någon extra, någonting extra. Han ska alltid vara extra. Den här känner jag igen. Kraftig. Ja, det var den jag skulle ta ifall jag inte hittade extra. Skitsamma, jag hittar ingen annan. Jag tar såna här. Åh, jävlar. 2 sådana blir bra. Den ska han ha, Strawberry Swirl. Och jag ska ha strawberry cheesecake. Where are you? Strawberry cheesecake. Där. Så jävla god. Ser ni hur den här dörren står parkerad? Verkligen inte i en parkeringsruta överhuvudtaget. Hade det inte varit askul att när man ser en sån person typ dra fram ett gult block och en penna och börja skriva en lapp och låtsas som att man skriver en p-lapp. Eller vet du det? Böter, en p-böter. Jag hade tyckt det var skitkul. Alltså kolla, jag menar, det är inte direkt som att parkeringen är full. Nej. Hörrni, titta nu på Hector. Jag kommer smyga så här på honom. Och så kommer han smyga tillbaka. Sådär mina vänner, nu ska jag runda av den här vloggen. Men vet ni vad, vi ses igen imorgon. Ha det bra, hejdå.